Idag pratar jag med många som har funderingar runt säkerhet och kostnader i molnet. Är du en av dem? Genom att etablera en styrmodell får ni riktning och kontroll. Då vet ni hur ni ska följa era mål och ni kan följa upp säkerhet och kostnader i molnet. Tillsammans ser vi till att ni får kontroll och kan nyttja molnets överlägsna egenskaper i säkerhet, flexibilitet och skalbarhet. Vägen fram är enkel. Ta kontakt med oss på Atea så bygger vi Sverige med IT tillsammans.